Vinnaren får åka med här på bakhjulet. 100. 100. Ja. Ja. 90. Nej. 105. Nej. 110. Nej. 106. Nej. 104. Nej. 103. 85. Nej. 102. Nej. 101. 120 någonting. Ja, men det var rätt killar. 126. 122. Ja. Säg 122. Åh, oh, jävlar, rätt! Oh. Nu får du åka med! Åka med! Ja! Hämta dig, helvete! Åka med på bakslang! Eller hämta hjälmen. Om du har ditt liv kär. Ja, han kommer dö ändå, men det är liksom... Detta är ännu då en utveckling av stuntskolan. Exakt, om man har någon idiot som vill liksom lägga sitt liv i dina händer och åka med så... Kan man testa detta? För er som inte har sett hela filmen. För det behöver du en bra hoj. Men ja. Det behöver du ju från början då. Ja. Då har du antagligen en bra hoj för att kunna slanga. Du behöver vara... Ja, jag vet inte. Duktig. Nej. Nej, det är det. Man kan vara skitdålig. Nej, du måste bara... Du får inte vara dålig bara. Ja. Jag menar, men... om man inte får upp den är man ju bevisligen dålig. Så. Och sen behöver du en sån här ett flöte eller en idiot som är liksom dum nog att sätta sig bakom. Ett sänke. Exakt. Men jag kan ju berätta, vi kan ju berätta för dem som inte har sett hela detta nu att detta är alltså stuntskolan del 3. Ja, exakt. Det är när man har då kanske lärt sig allting. Ja, en utveckling allting. Av detta. Det är en utveckling av allt vi har lärt oss i del 1 och 2. Ja. Och då gör man det till en kombination av att använda båda. Ja. Och kanske då... Man sätter en idiot där bak och så kör man som man brukar. Man kan göra det som en variation av att... Man kan ju... Nej, du, jag ser inte ett jävla piss med den, så. Nej. Men det är som en utveckling helt enkelt. Exakt. Så blir det som en stuntshow då man kan visa upp sig på stan. Ja, nu kan ni åka så kan vi få se hur det ser ut när man är två stycken. Okej, nu är det bara att göra korstecknet och hoppas på det bästa. Ja. Att du inte dör. Håll i dig, jag kan vara det. Det är bara det de har gjort det. Men det är kul att de vurpar. Som sagt, om vi får det på film i alla fall. Får vi se stoppen nu? Oj, oj, det går! Prova igen, tycker jag. Men alltså... Ja, det var ju okej. Fan, vad kul det var. Ja, det var kul. Ja. Var det värt då att vinna det, eller? Ja. Bra att du gissade rätt, alltså. Värt att få riskera livet. Det är alltid kul. Ja, det är alltid kul. Ja. Vad var detta då, alltså? Du kan ju förklara för tittarna vad detta var för något. Vadå? Du kan förklara vad detta var vad du visade just nu. Det var bakslang med två pers på. Ja. Något mer kanske? Ja, och så släppa handen lite och peka fingret till någon som står längs vägkanten. Det är också underhållande. Det är något som stärker ens självkänsla kanske? Ja, lite så. Man får liksom, man sitter där uppe på bakhjul, man tittar ner på dem. Liksom... Jävla losers, såna som står längs kanten. Typ Linus. Typ såna luder och sånt. Och Mr. Dude. Ja, precis. Mr. Dude. Ja. Ja, förlåt. Jag kunde inte låta bli. Ja. Men vad vill du? Vad ska jag säga? Va? Säg något kul. Flöte. Åh! Vänta inte, jag har inget kul på lager. Ställ hajen då, så kan du visa lite av dina breakdance-steg. Jag har inga. Nej, jag kan ju visa ett annars. Ja, då kommer till mig. Ja, du kan ställa hojen först. Varför det? Ja, det är bättre. Nej, jag känner mig inte bekväm när jag inte får sitta på min hoj. Liksom, det går mig själv. Vem är du då? Det vet ingen. Det är ingen som vet, du den här Mr. X. Ja. Ja, han är duktig va? Det är jag som är live så jag är jävligt dum i huvudet. Breakdance. Kan du vända om och komma tillbaka och slå ner oss? You're gonna do